Uppdrag ledamot. Jag representerar Socialdemokraterna. Sverigedemokraterna. Moderaterna. Vänsterpartiet. Centerpartiet. Kristdemokraterna. Miljöpartiet. Liberalerna. Vad gör en ledamot? Skriver motioner. En motion är ett förslag som kommer från en enskild ledamot eller från ett parti inom ett politiskt område. Ja, men här har jag då en samling med motioner och de ser väldigt olika ut. De kan vara en halv sida lång eller egentligen hela boken. Som riksdagsledamot så skriver man väldigt olika antal motioner. En del skriver hundratals om året och andra bara några få stycken. Allting handlar om hur man väljer att lägga upp sitt arbete. Under ett år, då kan det lämnas in tusentals motioner. Men det är några hundra som går igenom. När man väl får igenom en motion så känns det ju som att man äntligen har gjort det som allting egentligen handlar om. Man har lyckats åstadkomma förändring och det känns verkligen stort. Jag sitter i arbetsmarknadsutskottet. Trafikutskottet. Utbildningsutskottet. Skatteutskottet. Miljö- och jordbruk- och näringsutskottet. Näringsutskottet. Utrikesutskottet. Civilutskottet. Arbetar i utskott. Vårt utskott, det är som en miniriksdag. Här finns vi representerade från alla partier i samma utfall som vi har i kammaren. Det betyder också att i utskottet här så behöver jag och mitt parti prata ihop sig med andra partier för att finna en majoritet för ett förslag. En idé blir till ett förslag som kommer till vårt utskott där vi bedömer och tar ställning. Det ska sedan landa in i det som vi kallar för ett betänkande. Ett betänkande, det är ju som en bok. Det är det här som det har landat ner till i beslut här i utskottet och det är detta som vi sen lämnar över till kammaren där jag debatterade. Det jag tycker är så roligt att sitta i ett utskott, det är att det är det här det verkligen händer. Det är här vi tar besluten och ställningstaganden, vilket gör att ett utskottsarbete är oerhört viktigt. Och det är en av mina viktigaste uppgifter som ledamot. Att sitta i stolen här i utskottet och ta ställning och besluta till förslag. Arbetar i kammaren. I kammaren så är det i huvudsak 3 saker vi gör. Det är voteringar, det handlar om debatter och så ställer vi regeringen till svars. Voteringarna utgår ifrån de ämnen som varit uppe för debatt i kammaren innan. Och då är det bara de yrkanden som någon har yrkat på eller de reservationer som någon har yrkat på som vi sedan voterar om. Inför en votering så vet vi egentligen redan hur voteringen kommer gå. För att arbetet har ju redan skett i utskotten och där har det ju vaskats fram vad som är majoritetens förslag i utskotten. Så att vi vet ju redan i förväg vad som kommer ske även i kammaren. Under voteringen så är det väldigt många frågor som ska tas på under väldigt, väldigt kort tid. Det är ungefär 2 sekunder sker varje votering och då ska man ha hunnit trycka på den knappen som man ska trycka på och det gäller att trycka rätt. Ja, men då när jag kommer till voteringen så ligger det dokument på mitt plats här med alla frågor som ska gås igenom. Och då vet jag hur jag ska rösta. Då har vi alltså här ja, nej och avstår. Så det är de 3 valen vi har när vi sitter här och röstar. Kontrollerar regeringen. Det är ju viktigt här i riksdagen med struktur, ordning och reda. Och det är ju ett sätt att kunna lita på de lagar vi också fattar. Att de har blivit genomdiskuterade, det finns utredda förslag så att man vet vad konsekvenserna blir. Och därför så blir det också bättre debatter i slutändan så att man får med alla perspektiv. För att granska regeringen så har jag ganska många verktyg till min förfogande helt enkelt. Det kan vara att jag skriver skriftliga frågor som regeringen måste svara på. Jag kan tvinga en minister att komma till kammaren att ha en debatt för mig. Och det kan också vara när regeringen har skickat ut förslag som jag har möjlighet också att ge synpunkter på. Så att det är ju de saker jag gör här i riksdagen. Sen är ju mycket av jobbet också såklart att påverka i media och få en opinion för mina tankar och idéer istället. Alltså det är viktigt att granska regeringen, inte bara för vad de gör utan också vad de inte gör. För att det kan ju vara saker som de missar, som de borde ta med. Då har jag möjlighet att lägga ett eget förslag, en följdmotion, som just beskriver den saken, eller som man kan göra extra till det som regeringen lägger fram. Och då får alla här inne i kammaren också vara med och rösta om de tycker det är tillräckligt bra för att genomföras. Arbetar med EU-frågor.
Nu sitter vi här i Skandiasalen som det heter och här har EU-nämnden sina sammanträden. EU-nämnden är egentligen riksdagen i miniatyr. Så det innebär att när ett statsråd, en minister, ska ner till Bryssel och förhandla med alla andra ministrar inom samma område så behöver de ha en svensk position. Vad tycker Sverige om den här frågan? Och då kommer statsråden hit till EU-nämnden och EU-nämnden berättar vad de ska tycka. De har ju ofta med sig ett förslag men det är EU-nämnden som avgör vad de ska förhandla. Här inne väntar statsråden på sin tur och ordförande kommer att hämta dem. Och sedan går statsråden och sätter sig här. Och sedan samråder statsrådet med oss i EU-nämnden. Vi sitter runt bordet med ordförande och vice ordförande där. Att vara ledamot i EU-nämnden ger en otroligt bra insyn i vad EU gör och också att man är med och fattar beslut gör ju att man känner sig som en viktig kugge i EU-arbetet. Arbetar i partikansli. Den här debattartikeln, den är ju jättebra om vi alla tre finns. Partikanslierna är ju superviktiga för ledamöter i Sveriges riksdag. De stöttar, de hjälper till, de får vardagen att gå runt och de ser till att också det politiska hantverket blir som det man har tänkt. Oavsett om man har en assistentroll eller om man är politiskt sakkunnig så behövs alla dessa delar för att kunna få ihop helheten för de olika partierna i Sveriges riksdag. Möter allmänheten. Nu är vi i lektionssal 1 och det är i det här rummet som jag tar emot gymnasieelever. Det är viktigt att de får träffa en ledamot och ställa frågor rakt emot ledamoten. Jag tycker det är viktigt. Avdramatisera det lite grann så att de får prata med ledamot på sitt sätt och med sina frågor. Och jag får ofta frågan av gymnasieelever hur en arbetsvecka ser ut och hur mycket vi jobbar och sådana saker. Och då är det så att vi har ju ingen arbetstid utan vi är ju i tjänst hela tiden egentligen. Men det kan vara väldigt hektiskt och en del veckor de är verkligen tajta, alltså det är minutpassning på de olika mötena man har. Och sen har man då tiden ute i sin valkrets. Den här skylten den visar valkretsarna. Jag tar skolelever från alla valkretsar och då ser de sin egen valkrets också, hur den ser ut här. Arbetar i valkretsen. Alla riksdagsledamöter kommer ju från någon del av landet och Sverige är indelat i 29 valkretsar och det är utifrån de valkretsarna vi väljs helt enkelt. Jag representerar Jönköpings län. Skåne, norra östra. Malmö. Uppsala län. Göteborg. Stockholm. Uppsala län. Jönköping. Människor ska kunna känna att beslutsfattarna finns nära. Ju längre bort besluten fattas desto svårare tror jag folk upplever det att man kan påverka. Och därför är vi liksom demokratiambassadörer på något sätt också. Det handlar inte bara om att man ska representera ett parti eller en del av landet. Vi representerar ju också olika typer av människor och kommer från olika delar av samhället. Det bästa med mitt uppdrag är alla människor jag får träffa och alla historier som de berättar för mig. Och att jag faktiskt kan göra skillnad för deras verklighet där ute. Nu packar jag ihop. Det är torsdag eftermiddag och jag ska åka hem till min valkrets. Och där ska jag träffa lite olika föreningar och företag. Uppdrag ledamot.